Petra Dahn, fotbollstränare här på Sports Hearts Camp i år 2019. Men först och främst så skulle jag vilja veta, för de som inte vet hela situationen med Julle och det där, skulle du kort kunna sammanfatta vad det är som har hänt och så? Absolut. Julle blev ju utslängd från sitt fotbollslag. Det var 2016, så det är ett par år sedan nu. Sen dess så har vi spelat lite grann. Det har varit tufft att hitta ett ställe som har varit för alla. Och så fick vi komma hit. Och det är just det bemötandet som Sports Heart har gett och gett ett stipendium för att komma hit. Berätta om det. Det känns helt fantastiskt. Det var ju såklart jätteroligt. Nu är det ju länge sedan vi fick den kontakten och den möjligheten. Så det har ju varit någonting som vi har sett fram emot oerhört mycket såklart. Så superkul. När var det ni fick reda på det här? Hur länge har ni känt till Sports Heart? Vi fick nog den kontakten någon gång i vintras. Så det är ju ett halvårs lång väntan. Mycket prat liksom om fotbollskamp såklart. Ja, man har ju längtat då och liksom försökt förbereda sig mycket som helst, kan jag tänka mig. Absolut. Vi kom hit superförberedda. Mer förberedda än någon annan, tror jag. Men förberedda, förväntningar då? Hur var de? För min del så är jag ju vuxen och kommer man så här öppet. Det som händer, händer. Är det sol så är det sol, är det regn så är det regn. Julle har ju haft samma förväntningar som jag tror alla barn har haft. Men de har nog liksom slått med råge, definitivt. Så himla härligt att komma hit. Alla människor är bara jättevälkomnande. Och det är så härligt att se att alla barnen tar sig emot och trivs och har superkul. Petra, berätta ditt arbete i att försöka skapa den här gemenskapen som profil här på och ledare här på Sportscamp. Jag jobbar ju jättemycket med att föreläsa om inkluderande utav egentligen all form av idrott. Inom fotbollen så har det ju varit en tuff kamp för oss såklart. Och det vill vi absolut inte att någon annan ska vara med i. Men det är så himla tydligt att det här gänget som är här. Dels så tror jag att människor hittar vänner för livet. Även barn. Det är liksom så jag får gåshud när jag tänker på det. Det är så himla härligt att se. Man träffar alla inom alla idrotter. Och jag tror att alla ledare är så himla medvetna om att det här är liksom, här ska alla trivas. Om man ser varandra och man bemöter varandra precis som man själv vill bli bemött. Hur tror du det här har hjälpt Julle, Sportscamp? Den här långa väntan har ju såklart taggat igång jättemycket. Men just att få komma på ett läger där man vet att det inte kommer att bli någon obekväm situation. Och där det inte kommer att ställas några obekväma frågor. Det gör enormt mycket. För det är någonting som annars vi möter alltid. Och det visste vi att det skulle inte hända här. Julle Dahn som är här på Sports Heart också den här veckan. Vill du först och främst börja med att vad ni har hunnit att göra de här första dagarna? Ja, vi har hunnit göra straffar och lära oss nya saker och känna kompisar och allt möjligt. Din mamma berättade ju att ni fick ju det här stipendiet för ganska många månader sedan och sådär. Hur har förväntningarna lyckats byggas upp på något sätt? Hur länge har du varit taggad på att komma hit? Sen i december, jag fick det julklapp, så jag var väldigt taggad på många saker nu i sommar. Speciellt detta, för att jag liksom aldrig varit på läger när man sover över, eller ja. Ja, hur häftigt är det? Ja, det är jättekul och speciellt vara här för deras, vad ska man säga, deras mer saker, att man ska få vänner och träffa olika personer och det finns ju olika saker, fotboll och allt möjligt liksom. Vad skulle du säga är det roligaste då här på Sportscamp? Jag tänker, nu har det bara gått några dagar och det är några dagar till kvar också och sådär. Att jag kommer ju från Skåne så jag kan liksom inte åka hem så jag kan sova här. Så jag är med 07:orna på kvällarna och det är ganska så roligt att känna olika grupper och få träffa kändisar som finns här. Och såklart att spela fotboll. Du, jag tänker så här, om jag hade varit liten så hade jag nog varit väldigt pirrig och nervös om jag hade kommit till sån här stort läger. Hur var du? Jag var nervös i början. Jag tänkte att
allting så kommer jag inte få lika mycket vänner. Men det var ganska så enkelt. Speciellt när man kommer från Skåne. Det lät så kul när jag såg en påse nötter. Vad hände då då? Alla skrattar för att det låter så kul när jag säger R1. Du, nu är det ju verkligen en hel veckas fotboll och andra aktiviteter och sporter som andra går och sådär. Blir man någonsin trött, tänker jag? Alltså någon gång blir man ju, men man får ju drickpaus, ätpaus och allt möjligt liksom. Så det är liksom inte så att man liksom svälter och blir jättetrött, men man blir ju trött. Man kommer ju tycka det är jobbigt, men man får ju kämpa. Vad är målet fotbollsmässigt då, för din egen del? Att jag ska göra många mål och lära mig att våga finta. Jag har inte lärt mig det än, utan jag bara springer med bollen. Sen fintar jag aldrig, men det är mitt hopp. Tack Julle och lycka till. Tack så mycket själv.